Hej. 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 Fin penna och fin sudd, va? Kan Anna fortsätta läsa? Snälla fröken, kan vi inte sjunga nu när vi har fått nya klasskamrater? Jo, det måste vi göra. Hoppas det inte är mycket trafik idag. Det är värst när vi ska gå över Odengatan. Där det är alltid så många bilar. Jag kanske kan hjälpa er. Dancing cheek to cheek. In heaven, I'm in heaven. And the cares that hang around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak. When we all together dancing cheek to cheek. Vet du om att du blir bara mer och mer morgonpigg? Ja. Är det så roligt att gå i skolan? Ja. I'm in heaven. And my heart beats so that I can hardly speak. And I find the
out together, dancing cheek to cheek. Dun, fa, dun, fa, dun, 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 dun. Titta mamma vad det snöar! Snart har du jullov och då ska vi åka och hälsa på mormor. Det ska bli roligt. Ja, men det är roligt i skolan också. Mm. Du, jag lägger fram dina skridskor. Ifall du vill åka sen efter skolan i Vasaparken. Jag har två klasskamrater som bor i Vasaparken. Kan man bo i Vasaparken? Det visste inte jag. Var bor de någonstans? Det vet jag inte riktigt, men det jag kan ta reda på. Vi är de första som flög med en ryggsäck, det kan jag lova. Ingen visste att vi var i väskan. Och när Gunnar satte ner oss, då var det som att åka hiss från ett höghus. Wee, vilken fart! Mycket bättre än Gröna Lund. Ja. Då kan Gunnar fortsätta att läsa. Mor. Mor. Mormor. Är. Rar. Mormor är rar. Mormor är rar. Bra, Gunnar. Mormor. Är. Rar. Just det. Far sa mor far är rar. Bra, Gunnar. Bra, Gunnar. Bra, Gunnar. Så vi vet var Peter och Petra bor.